Månganmälda så att det faktiskt är tre stycken hit. Och i nästa hit som kommer att vara skapen här om en stund har vi in på startlinjen Elsa Forsberg, Hedda Frölander, Nova Adolfsson, Nick Jonsson, och här tjej som heter Ali, den pratar nästorna, och Tuva Lundin. Då vill vi ha Emily Edlund, Alva Eriksson och Matilda Ytterström. Valdemar, där efter Jesper. Är det bara diesel som kan ge Jesper? Är det bara diesel som kan ge Jesper? Mattias har stött redan. Mattias har kommit till trea förut. En prinsballen mot Nicolinje längd upp. Och då provar vi med att kalla nyckel 8. 604. Längd av trådet i ringen. Till prispallet, Änglax, Granström, Andersson.